Vad är det här då? De vägrar betala, som vanligt. Vad ljuger du? Okej, visa händerna. Lägg dig ner på golvet. Det är en försvunnen 5-årig flicka i Sundsberg. Pratar hon bra? Alltså, vi har letat överallt. Ja. Din dotter lever, men hon är på väg till sjukhuset. Vad är det som har hänt? Gör som jag säger, gå härifrån. Ja. Vad ska du? Ta bort det. För helvete, vad är det du inte fattar? Ha det lugnt. Varför stannar du inte för? Kom igen, sa jag. Tvivlar du någonsin? Alltså, på jobbet? Mm. Morfar, jag gör allt jag kan för att hjälpa dig, det vet jag. Ja, jag vet. Jag är bara en tjat i gammal god. Kör. Din chef, hon är jättestilig. Lyssna på henne. Malmös motsvarighet, projekt Växthus. Var inte rädda, men var rädda om er. Ses vi där ute, ta hand om er. Nej, gumman. Kan du inte sova? Och du vet att om det är någonting som skaver så är det mig du ska prata med. Ja, absolut. Mm. Då tar vi den. Nu är det ärligt. Kan vi komma in en stund? Det är så mycket hemskt i världen. Man ska vara tacksam för något som man kan njuta av.